Hej allihopen och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Lotta möter. Idag förstår ni ska jag träffa en skådespelerska. Alltså hon har nyss fyllt 70. Hon har varit en av de mest framgångsrika skådespelerskorna i vårt land. Hon har jobbat med Ingmar Bergman. Hon har gjort alla de här stora filmrollerna och nu ska jag få träffa henne. Vet ni vem det är? Nej, det vet ni inte. Men jag kan säga att det är Eva Fröling! Hej Eva, oh, vad roligt att se dig. Alltså jättekul. Ja, men tjena Lotta. Du, nu är jag så nyfiken på dig. Är du nyfiken på mig? Jag är nyfiken på dig. Allting handlar faktiskt bara om dig. Så att, nu kör vi, eller hur? Ja, det skulle jag vilja säga. Så nu kör vi bara. Eva, alltså du, nu, jag fyller ju 60 snart. Men du har fyllt 70. Hur känns det? Nej men alltså Lotta, herregud. Ja, men alltså, jag känner att det här, nu har jag fått en helt ny del av mitt liv. Det har kommit tillbaka till mig. Alltså, förstår du? Alltså, helt fantastiskt. Jag väntar bara på att rollerna ska komma nu. Ploppa ner bara så här, va? Jag tänker så här, du. Alltså, du hade ju en väldigt svår period i ditt liv för några år sedan. Kan du bara liksom berätta? Om den. Jag har ägnat, förstår, ett helt liv har jag ägnat åt alla dessa förbannade vårdinrättningar. Jag har aldrig om det. Ah, fy fan alltså. Jag tycker det är så härligt. Alltså du har ju flyttat runt hur mycket som helst. Men nu har du landat i Skåne. Nej men alltså Lotta älskar Skåne. Man måste ju som flytta på sig. Alltså jag fattar inte de här människorna som bor på ett på samma ställe hela sitt liv. Alltså, hur står det ut? Ja, men Lotta, alltså, en fråga jag har till dig. Alltså, du är ju på tv och det är så jädra liksom klämkäckt hela tiden. Alltså, man blir ju tokig liksom. Men alltså, hur står det ut att vara så klämkäck? Men kan man inte vara klämkäck, det undrar jag. Alltså, det är ju så fräckt att leva, eller hur? Och så, Micke, han säger ju det så här, att du är perfekt när du är check och klämmig alltså. Och det är mycket att klämma på, det kan jag säga att det är. Ja men det är fantastiskt. Men du Eva, vad händer framåt? Ja men alltså Lotta, alltså fy fan, jag vet inte, de får ringa. Eva, jättekul att du kunde komma, det måste jag säga. Alltså så spännande och så inspirerande att träffa Eva Fröling. Hörrni, nästa vecka i Lotta möter, då träffar jag någon helt annan.